Ja, solen skiner äntligen. Det är gatubil 2025 Mantorp. Sveriges bästa evenemang. Det är precis det här vi tycker om. Fart och fläkt på banan. Gatubil har även med utställning att göra. Time attack-körning. Nordkampen ska väl bli och Brejsladden med. Så vi har en del vi ska göra och checka av denna helg. Folket börjar komma, det är fredag eftermiddag. Snacka lite med Mackan. De hade väl räknat med mellan 30 och 35 000 den här helgen. Så det kommer att bli sjukt mycket folk. Det är vi taggade på. Det tror jag absolut. Vad blir det nu? Jag tänker vi ska ta lite tempen på olika områden. Depå kan vi ta lite tempen på kanske någon förare, någon som meckar. Vi tar tempen borta i racecamp och borta på festivalkamp. Vi ska summera helgen som vanligt. Vi ska få med allt. Nu blir det väl förtära lite alkohol, så är du grinig som kollar så är det dags att stänga av. Det är dags att dricka Pripps! Det är Madde och grabbarna ska åka raggarbil. De lämnar oss i sticket. Marre! Ja? 2 guldkällan. Där ser man livet på gatubil. Ganska standard numera att vi bor här i mitt på banan i princip. Inte mitt på kanske, men bredvid. Jag tänker att vi pallrar bort oss så ser vi vad som händer i depån. Det har varit fullt redan från igår i princip. En av de som är med och jobbar som funktionär berättade att depån var fylld redan igår och det betyder onsdag på förinsläppet så var det redan fullt. Vilket betyder att de som kör, som kommer på fredag, kommer ha svårt att få plats. Kan man ju lugnt ta och säga. Här har jag varit iväg och jobbat och jag ska jobba imorgon igen så det blir alkoholfritt för mig. Så ingen sponsring här. Absolut inte. Jag har ställt upp E30 och MK5 i Showgarden. Så denna helgen kommer vi få se allt möjligt men tyvärr inte E30 som driftar. Vi har tyvärr lite kvar på den men det kan vi ta i ett annat avsnitt. Så just här kommer det vara bilutställning där vi står. Jag kommer faktiskt vara jury i en typ av tävling som kommer gå i helgen som heter Showgarden Battle. Vi kommer vara lite olika jurys och bedöma bilar som har liksom blivit utvalda sedan innan i en battle på nätet. Ja, det är en ny grej i år så det kommer bli lite roligt. Imorgon kommer Nordkampen vara, det är fredag. Nordkampen är lite speciell för där har vi, jag vet inte om vi har danska med. Har vi danska också? Norska och svenska i alla fall ska möta varandra på banan i drifting. Årets film. Är ni taggade? För det är jag. Welcome to the cleaning video. Nu jag ska dra mikrofiberduken i backen och sen du vågar aldrig. Ni har inga bikinis idag då? Ja! Den här mannen sticker ut i Sverige. Han är en av de förarna som du pratade om. Han kan bli världsmästare. Billy. Ja, fin avgång. Vad ska vi se nu? Vad gör vi nu? Nu är det Norge mot Sverige. Ja, och vilka hejar vi på? Ja, det är Sverige som Helt rätt. Skål på. Ja, det är bra. Ja, det var ju det vi skulle säga så att du vet jag behöver ju inte ens ha en egen sida för att jag kan bara gå och fråga folk vad vi ska göra så. Nu är det faktiskt dags för Norge-Sverige. Jag vet inte om det går att se när det är så, men det är en bit ifrån där men man ser att läktaren börjar fyllas upp och det är ju läktare runt hela Parisen och själva körningen kommer vara där. Så då kommer de ju köra mot, alltså som en landskamp helt enkelt så det är ganska kul att se och underhållande. Så jag tänker att jag ska nog sluta prata så jag också hinner säga lite så ska vi klippa in lite från tävlingen. Eller vad säger du, Ville? Yes. Oh,
inngangen. Stødig over Chase der, Brommen veldig bra jobber inn. Skogsby sakta det. Oi, oi, ja! Nei, det blir Sven. Så her nå, en perfekt inngang av Øvergård. David Skogsby veldig tett på, havna i røyken, falt bak, tok tak igjen inn mot Paris. Oi! Går de ihop inn i Paris nu? Det är Paris, jag kan inte se. Men Jocke är där! Sverige är bättre än Norge. Så går det. Om det är någonstans, det är nästan. Detta här är fan. Johan Börjer, han har stått. Johan Andersson. Svenska här som spelar på varit nu då. Kevin Bruberg kastar in i Parisen. In på dörren mot Reite. Oj, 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 och vi har avgått och vi har en fast. Det tar ut. Ja, och hvordan ska detta gå? Yo, what's up bitches? Dante here again. Idag är vi här med Dual MTV på Gateby. Och idag och hela helgen ska vi ha det så jävla kul. Vi är här för att kolla på drifting och bara må så jävla bra. Tack för mig! Hej! Nu är vi på väg in mot depån och vi tänker att vi ska ta lite tempen här och se vad folk håller på med. Oj, oj, oj. Vad har du att säga? Ha? Vad har du att säga? Jag är full som en jävla drägg. Du vinkar i alla fall, det tyckte jag var trevligt. Ja, men jag är trevlig, jag är snäll. Du får hälsa skål innan vi går vidare. Skål! Skål, skål! Ja, men det är trevligt det här. Men nu tänker jag att vi ska försöka fånga upp dem som är och meckar. Det finns många som fältmeckar här. Det kör sönder, åker av eller ja, något. Ja, det är massa grejer som händer här. Så jag tänker att vi ska gå och kolla vad som händer. Jag ska kolla här vad de grejer med. Hej grabbar! Hallå. Får jag bara fråga vad ni håller på med här? Ja, vi försöker att se vart det är kortis. Och det är nog i den här. Den mår nog inte så bra. Den ser ut och... Har ni reservdelar till ett? Nej, det har vi inte. Men det kanske går att hitta här någonstans. Ja, vi tänker det. Vi ska väl försöka på våra sociala medier och se om vi kan hitta en. Ja, men helt rätt. Ja. Vi vill kolla lite men då är det och då hoppas vi väl att ni får ihop det här. Ja. Det såg lite trevligt ut i alla fall. Jag sa det, vi ska gå och kolla lite fältmeck nämligen. Ja, då kom ni rätt i alla fall. Ja, vi har första checken avklarad i alla fall. Ja. Ja, men lycka till då. Tack så mycket. Ja, men det finns alltid folk som meckar här. Det är roligt att se. Alltid kört, alltså de har kört i många år. Och det kör ju dieselbilar med. Det är ganska fränt är det. Nu ska vi gå och kika in ett annat ställe. Hej på er! Finns det någon av er som bara kan berätta lite vad som händer? Vem vill prata? Vi ser här att det är full rulle här. Ni håller på och meckar. Och det här och vi har gått förbi här några gånger nu. Så nu vill ni får gärna berätta, vad är det som händer? Vi kjørte jo torsdagen, og så kjørte vi fredagen og Breisladden. Og på Breisladden da var det max attack. Da var det stumt hele veien. Så da smelta vi alle stemplene i motoren. Nej. Så fikk vi tak i en motor nede i Göteborg.
här igår så fick vi levererat den hit och vi hade några delar och fick byggt den samman då. Så nu är vi färdiga med att bygga motorn. Så nu är det bara några småting runt. Ska vi hiva ner rätt ut och då är det stumt och max attack igen. Ja, det är inte det här att ni kör in motorn utan det kommer bli full attack. Vi måste filma här, kolla här hur de håller. Den här har ju varit helt isärplockad. Ja. Och som sagt, det är ju det som är lite charmen med gatubil med, känns det som. Det är det. Ja, men ni har fältmäckat här och ni har fullt med grejer framme. Men har du de delarna som var trasiga att visa? Vi har det. Ska vi se. Det här är ju blocka, som du ser är ju full av riper. Så den är helt sludkörd. Ja, slutkörd! På svenska, sopslut! Ja, men vad kul och roligt också att ni tog hela vägen från Norge hit. Ja. Håll stumt och lycka till! Tusen tack! Hej! Hej, tjena! Det är så här att vi har hört rykten om att du tagit det hela vägen från England och jag var lite orolig att jag behövde prata engelska. Ja, jag är svensk så hela helgen, för jag har en YouTube-kanal nu, vi bygger en Volvo. Och det verkar som alla som kollar på den är på gatubil, för konstant när folk kommer upp och frågar how's that Volvo doing? Och svarar på svenska och sen svarar de på engelska igen och sen efter ett tag, va? Du är svensk? Ja. Det är som att men jag har inte tränat på svenskan utan jag är svensk från början. Ja, för det bygget som du gör på din YouTube, det är ju i kombination, om vi vänder kameran så kan man se Brunbergs bil. Det är typ som om min Corvette och hans Volvo hade sex, så blir det min. Så hade det blivit din. Ja. Och din Corvette, du kör rotor i den här och det är väldigt udda. Kan du visa oss lite och berätta? Det är en Mazda 3-rotor turbo med Garrett G45 1500 turbo. Den gör 1000 hästar på E85, Sunoco E85. Herregud, hur kom det sig att du valde vankel? Har du hållit på med vankel innan? Jag har faktiskt aldrig hållit på med vankel. Det vissa är så har kört hela livet, men jag har alltid velat ha en och så coolt ut, men inte att man har någon anledning att göra en. Så när vi byggde den här så idén var inte bara att göra den bästa driftbilen, det var ju den coolaste, galnaste grejen. Så därför vi har så japansk styling, amerikansk bil, japanmotor. Ja, men det låter lite som en, det gillar vi. Det är när du gör något annat. Ja, det är det som är coolt med drifting. Man får göra, det finns inga regler, man får göra hur crazy man vill. Och, Men du har varit och kört med den och som sagt varit ute på banan och du sa att du har kört brejsladden. Ja, tyvärr, vi hade lite problem med bilen. Jag vet inte om det var värmen och kombination, men den gick lite konstigt. Så vi fick till den i kön på brejsladden, så jag var 2 poäng från att kvala tyvärr. Så. Ja, det där var tråkigt för jag har ju missat denna på banan så detta är en av mina höjdpunkter. Vi ska ut om 20 minuter. Ja, men vad bra. För den här låter nog riktigt gött. Den låter väldigt gott. Det är typ highlight. Highlight, ja. Den ser bra ut. Kolla här inne. Ja. Oj, vad intressant liksom lösning. Corvetten har ju eldörrar från factory, man har en liten knapp här. Men det kan man inte ha, så man får dra den. Så jäkla smart. Ja, det är från standard. Ja. Alla bilar med så här ellås brukar ha en sån här emergency release om batteriet går dött eller något. Så man fick bygga om dem lite. Så just det. Det har varit ganska bra faktiskt. Så här är ditt kontor då? Ursäkta? Det är ditt kontor det här? Ja, det är varmt som fan här inne. Men, det är så intressant att se för den ser så jävla låg ut. Men man sitter nog ganska... Man sitter på golvet. Man gör det. Det är ju en sportbil från början. Så man sitter trångt, lågt. Man ser lite konstigt ut. Så jag ser fram emot att sitta i Volvon där det är lite mer rum. Ja, den hoppas vi får se på kanske gatubil nästa år då. Jag hoppas att vi tar med den hit nästa år. Kan vi skaka hand på det? Ja, kanske. Kanske. Vi har fått till oss här att det är en dricka vi får smaka. Det stämmer bra det. Ja, vilken tycker du jag ska ta då? Öppnar man åt det här. Blir jag fucked up om jag dricker den? Det blir du. Du blir ännu mer fucked up om du tar den här också. Oj! Tack snälla. Ja, men det är trevligt här på gatubil. Får man prova nya saker. Ibland är det bra att träffa folk sent på kvällarna när man har förtärt lite dricka. För Matte sa här nu att Peter har sagt det att ni skulle kunna tänkas byta rakt av, eller vad säger han? Ja, men jag vet inte fan om vem som går plus på det egentligen. Det kanske är ett jämnt byte det här. Ja. Och kolla på Linus! Hej! Tjenare! Välkommen tillbaka till Sverige! Tack! Har du kört här hela helgen eller? Bara idag och sen imorgon. Okej. Ja, men som ni ser här, om vi backar lite kan ni se en väldigt speciell bil att
att köra med. Gatubil har ju egna bilar man kan åka med i. Jajamän! Så det är full packning här med folk. Jajamän, byta lite däck och sen kör vi. Vad sa du? Vi måste åka med tjejen, annars är det ingen idé att åka. Man kan åka med vilken kille som helst, men inte med vilken tjej som helst. Så är det. Helt rätt, ni har fått helt rätt person med att åka med. Ja, verkligen. Ja, lycka till då. Är det första gången förresten? Ja, det är första gången jag åker med. Samma för er andra där bak? Ja, det tror jag. Ja, det är bra. Ja, men lycka till då. Ja, men det är kul att gatubil själva har så man kan åka med. Det är något annat bara. Så man kan ju ändå känna på hur det känns att åka. Man kan åka som ett kompisgäng med. För det är plats för 3. Det är ju inte vanligt annars. Goddag! Ja, det är Sara som kör. Det är ju inte han som har den här bilen här och ingen mekaniker. Men den här bilen har ju tagit sig hela vägen från... Jag vet inte vad är det för flagga? Israel eller? Jag tror det är det. Ja. Det ryter gött i alla fall den här. Man kan ju inte tro att det är en V8 som sitter i när han kör den. Nu har vi gått varvet igen. Och nu är de på väg in med motorn. Full attack säger de. Och här har vi en filmare. Jag bara filmar, jag skriver. Ja, men han är du medieansvarig? Ja, för filmer för honom. Kommer det ut någonstans sen? På YouTube och Instagram och TikTok och Facebook. Det är intressant hur man kan vara så positiv när man har rasat och tagit sig hela vägen till Sverige. Det är många som bara hade skitit i det och bara levt med det. Men får se sen om de kommer ut med den. Men det verkar ju faktiskt så. De har ju en hel dag imorgon med. Det räcker att köra idag. Ja. Så kan du köpa fuck up. Jag är här för party. Inte här för utan någon att följa med. Det finns bara en för mig. Och lite på party. Jag bryr mig inte vem du är. Skiter i hur du ser ut. Känner mig fuck, jag är dragen. Koppar burar som tar en. 2, 3, så jag har en. Så en utav de tjatar om att jag ska dra hem. Men om jag ska dra då drar jag i mig det från baren. Du kommer fram på klubben och jag ber dig att gå. Helt ärligt skiter i ditt namn och vart du kommer ifrån. Du ser mig så och svepa shotsen som det vore rekord. Så kan du bara snälla förstå. Så kan du shut the fuck up. Jag är här för att party. Inte här för utan någon att följa mig hem. Det finns bara för mig och hon heter Bacardi. Jag bryr mig inte vem du är. Skiter i hur du ser. Kan du shut the fuck up. Jag är här för att party. Inte här för utan någon att följa mig hem. Det finns bara en ikväll för mig och hon heter Bacardi. Jag bryr mig inte vem du är. Skiter i hur du ser ut. Ska fucka upp hela staden. Jag går fram och köper en, 2, 3 shots till alla i baren. Och brudarna de tjatar och vill ligga och vill dra hem. Men den enda som jag ligger med är trottoaren. Du kommer fram på klubben och jag ber dig att gå. Helt ärligt. Är det störst kamera minst kuk eller? Ja, det är det. Vad i helvete? Ja, välkomna! Ny kameraman. Nu har vi bytt kameraman och vår riktiga kameraman står här. Nu ska det här gå. Ja. Är det dags för lite intervjuer tror jag? Ja, nu kör vi. Hej och välkommen till Gatubilintervju. Idag står vi här med vårt stora gäng och så hade vi tänkt vi ska köra lite intervjuer här på Gatubil Mantorp. Vad gör man inte när det är såna jävla raggarsvin eller vad man säger. Så här har vi en. Shit. Hur mår du bra? Ja, imorgon gör jag det. Imorgon mår du bra. Ja. Men vad har du gjort ikväll? Ja, det vill inte veta. Det är för att ta en bild med snälla. Ja. Tjena, nu står vi här med gatubiltjejen och hon är fullt upptagen. Hon är fullt upptagen med att ta massa jävla fotos med allihopa. Hur känns det att vara en gatubiltjej? Jag vet inte, de hittade mig i depån igår så det är lite nytt. De hittade henne i depån? I depån och bara så här kollade bilarna. Så stannade gatubilbilen och bara så här: vill du vara pitgirl? Det låter lite illa tycker jag. Men om ni vill ha en modell, hitta henne i depån. Tack för oss. Hej. Where are you from? Finland. Finland, okay. 11 or 13? 13. That's a very young age. Yeah, I know. It's not a problem. Not a problem, okej. Nu går vi. Nu har vi kommit till det som kallas för griscampingen. Det är där alla svin hänger. Det är de vi ska intervjua ikväll. Det är lite kul, men ni kommer se väldigt roliga folk ikväll. Det kommer vara bra intervjuer. Nu går vi här och så kör vi en jävla kväll. Jävla. Här kommer en vild jävel. Hej, vad heter du? Hej, jag heter Pierre. Hej Pierre, 11 eller 13? Alltid 11. Men det är jävligt ung ålder, eller vad säger du om det?
Åh, din jävla perversa lilla Varför får jag bara välja mellan de två? Nu har vi hamnat med något som kallas för Sveriges bottenskrap. Hur känns det att vara en av dem? En av avvika! Raggarna! Det känns bra. Jag känner att jag lever ut mig själv nu. Hade du legat med en underårig? Hur mycket pengar har han? Vi kan börja där. Han är jätterik. Hur rik? Men inte snoppen ganska liten. Han har en jättestor snopp. Ja, då. Ja. Där ser vi, raggarna ligger med underåriga. Tack för mig, hej! Ha det bra! Hur känns det att vara enda blatten på gatubil? Kuk. Nej, kuk. Ja, det är kuk. Ja, kuk. Gillar du kuk? Nej. Säker? Ja. Jag är kurd. Är du? Ja. Ja, men då så. Då har vi något gemensamt. Bara min fucking broder. Oh. Folk slutar med Let's Dance är igång. Nu sitter vi här i en bubbla från 90-talet. Nej, det är ingen bubbla från 90-talet. Nej, vad är det då? Där har vi farsan! Kom farsan! Vad de skriker. Kom! Det är pappa. Pappa! Säg till han. Pappa! Hörru du, han kallar det från en bubbla från 90-talet. Hade du en M5? Ja. Jättenöjd. Hon hade en M5. Oj! Du är på raggarparkeringen, vet du? Ja, jag vet det. Det är jävligt nice. Sara vill inte vara med. Men vi sitter i en bubbla från 90-talet. Ja, nästan. De skjuter fyrverkerier i bakgrunden. Så nu måste den här bilen åka innan den kommer bli inhoppad som en jävla... Tjena, mår du bra? Ja, jag mår bra. Men hur känner du för gatubil ikväll? Nej, men jag kände det jävligt grisigt. Fan vad kul det är. Hoppas det var en bra kväll och du sitter ändå på en limo. Ja, jag vet. Fy fan vad bra. Vill du ha en tugga? Hur mycket brudar får du in i limon? En. Vad sa du? Man måste ju komma hit och testa. Det är från Finland, vet du. Man måste komma hit och testa den här svenska raggarkulturen. Han är från Finland. Han ska komma hit och testa den svenska kulturen. Jag såg att poliserna var här nyss. Vad sa de till er? Inte sa de något, de är dit. De har problem med de andra. Nu sitter vi här med en snubbe. Han har druckit alldeles för mycket så han behöver sitta ner. Hur känns det? Det känns jävligt bra. Alltså du har bra glöd på grillen. Vad tycker du om gatubil? Gatubil är suveränt. Det är suveränt. Hur mycket har du druckit idag? Bullpack någonstans mellan 12 och 18 öl. Hej och välkommen till gatubil. Nu står vi uppe på en husvagn. Vi har en Fars 2 limousin bredvid oss. Filma limon då, så hör jag. Ja, det är bra. Nu står vi här med Mellotorsken, vad heter du? Ja, Marcus, kallas det Ubbe? Ja, Ubbe här då va? Ja, Ubbe här. Mellotorsken Ubbe, vad känner du om gatubil? Ja, alltså, jag blev lite förvånad då va, för jag kom hit för brudar och sprit va. Men fan, ni går i bilar på tvären här ute alltså. Jag är fan förvånad alltså. Det där är nog fan 10 av 10 alltså. Men jag säger att en 11 av 10 och vi hoppas på mer av sånt. Knäpp den och svep den nu för fan. Det går fort nu, det är jävligt bra. Mellotorsken är igång, han är brun som fan och han är redo för sommaren. Tack för oss! Vad är planen för ikväll? Nej, men jag tänker man super ju. Jag har ju ändå ganska mycket alkohol kvar. Det ska vi sluta ikväll. Men har du någon att bjuda på då? Vill du ha en? Ja. Dricker du kung? Jag är en kung så att... Middag går långt. Satarna. Tjena! Tja! Hur känns det att vara en riktig kändis?
Förstår ni lite norska här i Mantorp? Du förstår lite norska? Nej, förstår ingenting alls! Så solen har gått ner på fingrarna igen. Vill alla med mig igen. Till en nyförvärvd grej på Gatubil. Det heter Gatubil Battle och det är faktiskt ett koncept som jag tror man har fått lite inspiration från, där man har en battle mot 2 bilar och du har 2 minuter på dig att bedöma vilken av de här 2 utvalda bilarna som går vidare i nästa rond. Och vi har haft topp 8 här och topp 4 och nu är det dags för finalen. Så vi är en jury på mig och 4 stycken andra som ska på väldigt kort tid bedöma vilken vi tycker är Gatubils bilen, ja men det är one för året så här på Mantorp. Och nu har vi 2 bilar kvar då, så vi har Pontus som har en GT86 och Volvon här som är Dias. Det är faktiskt 2 stycken kompisar med. De kör för samma team här. Triviality, båda 2. Det tycker jag är lite kul faktiskt. Så det är ju 2 stycken som är väldigt goda vänner som är idag här och ska få tävla om vilken som blir årets bil. Och den som blir årets bil kommer få en sån här typ boxingbälte, stort så här lite maffig grej. Och sen får de även köra först på paraden som är lite senare idag. Vi får se, vi kommer väl troligtvis köra också med MK4. Det kommer ett avsnitt på mappningen också, den går som ett as nu måste jag säga. Den går riktigt bra, gör den. Men det tar vi senare. Jag tänker vi klipper in lite från den här batten så ni ser hur det ser ut. Och sen tänker jag att det blir dags för parad, va? Ja. Ja, säger vi. Vi säger så länge så klipper vi vidare till batten här. Go! De har 2 minuter alltså på sig att titta på helheten, titta på fälgar, intryck, lack. Båda grabbarna har lagt extremt mycket tid på detaljer och arbete. 3, 2, 1 och där är tiden ute! Och 6an som tar hem det!
Här har våra applåder under rammen till att... Ja! Där ja! Sida vid sida, bossarna in i första kurvan. Håller de sida vid sida, det gör de. Genom hela första kurvan så blir det fjärde fram. Vi har vägen Kommer att ha den här vintern. Kjell bygger upp. Fjärde platsen nu. Han passar på sig. Ja! Nu har vi hamnat lite i sluttampen av gatubil här på Mantorp och jag har fångat upp en som både kör en väldigt frän S14 men som jag har fått lite innestående medåkning från. Vill du presentera dig? Ja, mitt namn är Michel Reyes och jag har kört drifting i snart 17-18 år. Och jag har känt dig i många herrans år. Ja, det är nog 10 år i alla fall, något sånt. Ja. Men du fick ju en medåkning där som du skulle få många år sedan och den blev aldrig av. Nej, och jag hade tur att du var så snäll och sa det löser vi. Och nu är jag här. Så vill du berätta lite, vad är det vi ska åka idag? En S14? Idag ska vi åka min S14 som jag har haft i 8 år med en M50-motor. Jag har inte bytt motorn någon gång och jag hoppas jag slipper göra det. Oj! Så att den kör, tack och lov. Vad roligt! Och, nej, det har varit en jättebra helg. Vi har alltid skitkul här på gatubil. Som alltid, vi har varit här i alla år sedan början. Och vad är det som händer sen efter det här då? Något gatubil annat igen. Ja, på Rudskogen såklart. Rudskogen, min bästa favoritbana. Jag älskar den banan. Ja, men den är grym. Jag utvecklas enormt på den banan varenda gång jag är där. Så det ser vi fram emot. Det är om 3-4 veckor, då ska vi vara där. Efter det så är det vårt eget event som heter Holy Drift. Holy Drift på Sturup Raceway 25, 26, 27 juli. Och det eventet handlar om tävling. Vi tävlar där i 3 dagar. Vi kommer att köra ett distriktsmästerskap fredag och lördag 25, 26. Då kör vi banan på andra hållet. Ja, från vad man brukar. Från vad man brukar. Så vi har vänt på banan så att vi kör mot andra hållet. Och vi har 85 plus tävlande som kommer från hela Skandinavien. Vi har även förare från Hungarien, vi har en förare från Japan. Kisa kommer. Men något annat liksom. Lite annorlunda. Men en jättebra tävling, mycket tandems. Sturup Raceway har ju mycket elevations och väldigt teknisk bana. Men du är någon som har kört så länge, kan jag verkligen se det. Och, du har varit med och sett och upplevt många drifting-event och självklart så blir det då extra bra att du är med och har den här tävlingen. Och det är hemmabanan också. Så vi måste se till att dyka upp där också för vi har inte varit där. Så jag hoppas ni kan komma. Det som är häftigt är, som jag sa, fredag och lördag är en tävling. Sen är det After Trackfest med internationell DJ på lördag kväll efter podiumet. Men på söndagen då vänder vi på steken och då kör vi banan i originalhållet. Så att alla får uppleva 2 banor, både publik och förare. Ja, det blir lite lustigt. Men det är ju också lite mer utmaning då. Helt plötsligt så bara vänder man det som att man åker till en annan bana. Ja, det blir ju, allting blir annorlunda. Så se till att dyka upp på gatubil vidare och även på Holy Drift. Absolut. Nu är det dags för mig att hoppa i. Va? Är du redo? Ja, för jag tror... Jag har ingen klocka, men du har. Klockan tickar. Den är snart. Sätter på hjälmen och så kör vi. Ja, det är varmt nu. Nu är vi taggade. Nu kör vi. Let's go!
gatubil 2025. Mantorp är över. Ja, och vi har haft en så himla bra helg och det har varit alltså verkligen vädret har varit på vår sida denna helgen. Vilket jävla väder det har varit och vilken stämning det har varit. Ja, men man märker att nu börjar folk liksom tagga till för alla event som kommer ske med allt som har med liksom motorevent och sånt och det är så jävla roligt att komma hit. Man träffar så mycket folk, det är ju drifting, det är extremekörning, även utställningen har varit helt underbar. Ja, jag tror att alla kommer snacka om den här helgen faktiskt för det har varit sjukt bra evenemang. Ja, men ett minne för livet och ett plus faktiskt att vi fick se Tix efter så många år på aftertracken. Det tyckte jag var roligt. Nu låter det som att vi blev... Nej. Det var där ute. Nej, så att nu tänker jag att vi tackar för oss för denna gång och vi vill även tacka Ville som har hjälpt oss med media denna gång. Det har underlättat massor. Ja, verkligen. Så att vi syns ju till nästa klipp. Yes. Ha det bra. Hej.